I det här momentet så ska jag visa hur man lägger till text till sina bilder. Om jag inte vill ha någon text så vänsterklickar jag på nästa. Jag vill skriva en titel på den första bilden. Jag markerar den genom att vänsterklicka. Och då kommer bilden upp i monitorn. Sen går jag vidare till textrutan där jag vänsterklickar och skriver Elin i London. Och sen så går jag upp till den vänstra ikonen här och vänsterklickar på den. Då kan man se här att jag kan välja hur texten ska se ut. Olika teckensnitt, stil och vilken storlek jag vill ha på texten. Och även vilken färg jag vill ha. Så jag använder pi-tangenten här och vänsterklickar på den. Och bockar för areal med ett vänsterklick. Och jag gör likadant när det gäller stilen jag vill ha. Jag väljer fet kursiv stil och textstorlek nummer 18. Jag vill ha en färg. Och jag väljer röd genom att vänsterklicka. Och efter det så går jag upp till OK-knappen och gör ett vänsterklick. Sen kan jag välja var på bilden jag vill ha texten. Jag kan gå ner här och vänsterklicka på de här ikonerna. Antingen så kan jag få texten till vänster, mitt i eller till höger. Jag kan få den högst upp, i mitten eller längst ner. Jag väljer att texten ska vara högst upp, i mitten. Sedan går jag vidare till nästa och vänsterklickar.